Ja, jag säger också om någon kommer springandes. Ja. De öppnar den här dörren. De öppnar nu! Ja, men... Jag vet vad det är. Boom! Så! Det är tre pers! Jag är död, han tvåshotar mig, bror. Det var en barbarian. Hur blockar man då? Man behöver ett visst vapen för att blocka, en sköld till exempel. Ja, jag hade ju sköld. Jaha, det är bara ett högerklicka. Ah nej, jag gick in i en sån. En till. Ah, jag får... Ah. Det var spjut i väggen. Där måste man croucha. Ja, de var ju tre pers, de hade en som stod och hila. Här är farters kallar de. Oh, det är man nästan spels någonstans. Q och E, Q och F nere. Akta fjärten, akta fjärten. Jag kan bara slå med händerna nu. Tryck ettan. Kolla ditt UI, kolla ditt UI helt och hållet. Jävlar vad jag dodgade den här jävla fittan alltså, han bara pruttade fram. Jag chillar inne här lite och kollar det bara. Bror, vad du chillar? Ja. Där man får väl lägga ut. De här är tuffa mobsen alltså. De är asvåra, de bara spottar an. Jag fick död på en, jag kommer hjälpa dig. Ja, jag har dödat en, Ja, bra. Jag luppnar en kista här nu. Jag inte vänder. Aha, vår kompis stod. Vi backar. De kommer. Valia trans. Är det låst här nu? Ja. Han bredvar mig. Okay, vi måste fighta. Rogue här någonstans. Kom igen. I huvudet. Så ja! Jag går hila. Du har full top ju. Nice! Eric död. Rogue också. Tänk på Rogue. Jag swappar över nu på Hunter. Okay. Är det en som Rogue här? Ja, det var en Rogue. Han är stealth. Vi får ta lite damage får vi göra. Om hans pet är CC, då ska han inte kunna fucking CC mig. Eller lägga upp Roar of Sacrifice på sig själv. Nej, inte om de är... Folk här ju! Roar... Har du HP? Of Sacrifice... Ja, lite. People here. Okej. Okay. Vi måste pusha in alltså. Ja. Jag tar en protection. Nu kör vi. Jag får in en bra hit tippet på. Han är jättelåg. Så. Alltså det där är helt insane. Döda spinnarna snabbt. Hjälp mig döda spinnarna. Min cooldown. Ja, det får man sätta. Kolla om de har healing inte. Cooldown, den är helt broken. De har healing. Ja, jag tar den här alltså. Det är en till där inne. Jag är till inne, klicka inte, tar du den? Ja, det är två till. Han är buggig allting igen. Alltså vad är det med fucking... Fuck, kanske dör här alltså. Det är oh, jävla många mumier det är! Det är fem mumier! Din kompis är one hit alltså. Du har där klicken, lugn. Använd spells. Jag har inga spells. Varför kan jag inte capa han? Alltså vad är det som fuckar mina caps? Spindel. Det här är så dåligt nu alltså. Den här openen är så fucking horrendous. En archer kommer. Jag kommer dö, jag inte. Jag defuser honom. Min kompis skittade! Alltså jag fattar inte vad det är som breakar mina jävla fucking paralyzes instantly. Ja, den tar oss portalen för oss. Det är hela min opener är min paralyze och någonting breakar den instant. Du måste vidare. Han bombar inte så mycket. Oh my god, så mycket guld jag hade. Han trinkade ingenting. Han trinkade paralyze. Åh, fan. Åh, fick jag trinka med det? Kom här bak nu. Följ behind. Jag vet inte. Come on. Man ska spilla lite. Disarman, han är disarman. Om 50...